nu ska vi göra ringar. Vi ska gå ifrån det här till det här. Vi ska alltså bocka en ring. Här har jag en ringskena i silver. Den är 5 mm bred. Nummer 1 är att jag ska mäta mitt finger. Sen ska jag såga av ringskenan så den blir lagom lång. Om jag ska ha en särskild design på ändarna, något sånt här, då ska jag fila det innan jag bockar helst. Sen ska jag bocka ringen och hamra den rund på en ringregel. Först såklart så måste jag ju veta hur stora fingrar jag har. Och jag tänker att jag ska göra en ring till. Till mitt ringfinger blir bra. Tar jag ett sådant här ringmått. Det var lite löst. Det blir kalas. Då är det några grejer jag ska hålla koll på. Vi börjar med baksidan. Jag hoppas att det syns. Här har vi måtten i tum. Det står 18,48 streck. Skit i dem. Det är bara konstigt. Här på andra sidan så har vi två stycken mått. Först står det 58 och 18. Då är det alltså 18 mm i diameter. Om jag skulle såga av mitt finger och mäta från ena kanten till andra. Yes, då har du diametern. Gör inte det, det gör ont. Däremot 58 mm, det är alltså omkretsen runt om mitt finger. Och en tumregel är att ett finger är ungefär 6 cm. Ungefär, väldigt grovt generaliserat. Men då vet du att du, om det verkar rimligt, får du 2 cm, ja, då är det förmodligen något som är fel. Det här är ju en löddring och det här är en ring med en öppen ringlösning. Så ser vi ju ganska snabbt att de här två har olika mått. För på den här så fattas det en bit och på den här så ska den vara exakt. Så om du ska löda din ring, då behöver du såga av precis lika långt som diametern är på ditt finger. Men ska du ha en öppen lösning, då kan du ta bort en bit. Jag tänker att jag sågar av min 56 mm. För om det är något som blir fel på den så kan jag alltid fila bort lite grann, men det är svårt att lägga till. Nu har jag bestämt mig för 56 mm. Och ett sätt jag kan mäta på det är att använda skjutmått. Och då ställer jag alltså in 56 mm och den nollan jag ska titta på. Så när den är på 56 mm, ja, då är måttet rätt. Och det slarviga sättet är att ritsa med skjutmåttet. Det är lite oproffsigt, men då gör man så här. Man lägger den och så gör man ett märke. Och då vet jag att där ska jag såga av den. Det kanske något proffsigare är ju att ta en stålskala, lägga en kant till kant, mäta 56 mm och så ritsar du med en ritspenna. Är du riktigt supernoga så använder du en liten vinkelhake så du får ett rakt snitt. Men nu har jag mitt mått här. Jag vet att det är den här biten jag ska ha, så därför sätter jag ett litet kryss på den andra med en tuschpenna så att jag inte tar fel bit. Så nu kan jag såga av den. Antingen så kan jag klippa den med en plåtsax eller guldsmedsax. Men proffsigast är att såga av den, för då får du ett finare snitt. Den här andra delen lämnar jag tillbaka till läraren, för silver ska vi inte slösa med. Så, nu har jag min lilla ringskena här. Nu är det en smaksak om man tar bort skyddsplasten eller ej. Jag tycker det är lättare att ha den på fram tills jag har bockat den färdigt. För framförallt så är det bockningstången som ger märken i silvret. Och bockningstången, den ser ju ut så här. Finns lite olika varianter. Men när jag trycker till här då, så kommer den ju att böjas neråt. Så börja utifrån och gå inåt och ta lite i taget, för trycker du till för mycket så får du sota för det sen. Nu ser man klart och tydligt att den här blev inte speciellt vacker. Och det här är svårt,
Det är någonting man måste öva på. Jag har bara lärt ut det här till elever. Jag har inte övat så mycket själv. Hade jag fått betyg på det här så skulle jag ha övat massor på mässing innan jag satte igång. Nu får jag jobba hårdare med att hamra istället. Det får jag sota för. Nu är det dags för ringregeln. Tänk och kika på och ta en så blank hammare som möjligt. För har du ett litet märke i den här hammaren så kommer du slå kanske 200 slag. Då kommer du få 200 märken i din ring som du sen måste ta bort. Så var alltid rädd om de här hammarna och håll dem så fina som bara möjligt. Här på mitt sågbräde så har jag en liten träbit här uppe. För gärna så vill du kunna ha ett stöd när du hamrar. Och du vill inte gärna lägga mot bänken för då är du inte så snäll mot bänken. Men trä på en ring. Lägg den mot ett stöd. Och sen så börjar du slå. Titta framförallt på såna här ytor där du ser att det är luft emellan. Det vill vi slå ner. Så lägg ringregeln lite mot magen. Sätt den här emot och så börjar du slå. Det du måste tänka på det är att vända på den någon gång mellan varven. För att annars så kommer ringen bli lika konisk som ringregeln. Om ringen glider iväg på det här sättet, då får man ta två tänger och böja tillbaka den. Det svåraste är här ute i ändarna. Det man ska försöka tänka på där, det är att liksom dra ut slagen. Så att jag slår så och drar hammaren mot mig. Här. Nu har jag kommit en bit och jag tycker att den börjar passa mitt finger. Då ska jag kika om den är rund. Det kan ju vara relevant. Så nummer ett är ju att bara börja med att kolla om den ser rund ut. Den här ser väl skaplig ut. Ett trick som man kan göra det är att du letar upp ett ringmått som ringen då passar i. När jag stoppar i ringen i ringmåttet så ser jag då att här är en liten glipa. Där behöver jag slå mer. Och här finns också en liten glipa. Där behöver jag slå mer. Så på det här sättet så kan du också kolla mot ljuset för att se om det kommer igenom något ljus från baksidan. Och då kan du liksom mäta om den är rund. Så den här får jag fortsätta på lite till. Om jag har svårt att se vart jag ska slå så kan jag göra små märken med tuschpenna där jag ska slå lite extra. Nu tycker jag att den ser betydligt mycket bättre ut. Det är inte ovanligt att ringen blir för stor. För när man inte löder den och slår på den så vill den liksom öppna upp sig på det här sättet. Så många gånger då får man gå tillbaka och köra en vända med ringbockningstången för att få ihop den lite till. Och så får man slå väldigt försiktigt på slutet. Men framförallt fokusera på att få ner de här ändarna. Och sen kolla hela tiden genom att stoppa in den i ett ringmått till exempel. För att se om den är rund. Ett annat trick man kan göra det är att om man har en plan yta och ställa den upp så här. När den är filad och om allting är som det ska så ska öppningen balansera sig uppåt. På det sättet. När du har kommit så här långt, ja då är nästa steg att börja fila den så att den blir plan på det hållet. Och fila den så du får bort fula märken. Och kanske fila in någon eventuell dekoration du ska ha. Glöm inte att kika på de andra filmerna också så du lär dig mer. Och lycka till med silversmidet!